Alltså julen är ju fantastisk på så många sätt. Men det viktigaste är självklart att man stoppar i sig rikligt med både mat och dryck. Och det handlar ju först och främst om att våga vägra ett fettsnålt julbord. Men vi ska börja tala lite grann om dryckerna. Snapsarna är ju direkt lämpliga enligt min mening. Ska man ta det till den lägsta graden så tycker jag att man ska hålla sig till ostsupen och sillsupen. Det är själva minimum som jag tycker att till och med en helnykterist borde kunna unna sig. Men helst av allt ska man ju skicka i sig ytterligare några deciliter innan det får vara bra. Men om vi rör oss vidare mot maten så kan man definitivt konstatera att julbordet är både väldigt, väldigt berömt och respekterat. Och det beror ju såklart på vart man firar, men det är ofta väldigt, väldigt gott. Det finns allt som oftast väldigt mycket variation i ett julbord, men vi ska tala om de sakerna som man absolut inte kan vara utan. På mitt julbord måste det finnas julöl, nykärnat smör, en stor julost, nybakat vörtbröd, hemmelagda sillar, gravad strömming, gravlax, varmrökt lax med majonnäs, rundrökt ål, senapsgrillerad skinka, leverpastej, någon sorts sylta, revbensspjäll med äppelmos, långkål och rödkål. Det är supernödvändigt. Men sen vill jag gärna också ha lite hemgjord sillsallad, lutfisk, kallrökt lax, Jasons frestelse, finsk kålrotslåda, sardiner i olja, fisk- och köttpatéer, brysselkål med rostade hasselnötter, rökt gås, julmust light och hemblandad mumma. För ett julbord ska förstås vara allting gott och alldeles för mycket. Härmed önskar jag, Edvard Blom, er allihopa en mycket fin, trevlig, härlig, mysig och framförallt mycket god jul. Julledigheten är inte bara klappar, mat, dryck, tomtar, granar och tända ljus. Den är för många också ett par lugna dagar när man kan koppla av, pusta ut och varva ner efter ett händelserikt år. Slå sig ner i första bästa fåtölj och läsa fina böcker. Medan vissa njuter av sin julläsning i hemmet så packar vissa andra personer väskorna och reser. En som väljer resealternativet är Jan Guillaume, det vill säga jag själv. Som dessutom är högaktuell med diverse olika projekt som bör kännas till utav allmänheten. För mig är inte bara årets julläsning rent nöje, utan också en förberedelse inför tredje delen i min romanserie. Jag kommer i vinter läsa Världens vinter av Ken Follett, som handlar om Tyskland under 1920-talet. Vilket är research inför min kommande bok. Den bildade befolkningen i det här landet kommer säkerligen att uppskatta mina kommande verk ordentligt. Däremot personer som tillhör samhällets lägre skikt kanske kommer att uppskatta mina verk något mindre, men det spelar ingen roll. Rent litterärt så är ju inte julen särskilt högt ställd i största allmänhet. Men hos mig är den det, och det är det som betyder något. Jag är syditalienare, va? Vi värderar familjen väldigt, väldigt högt. Jag jobbar jättemycket, jag driver 9 företag. I slutet av året kommer jag 100 anställda, va? Jag har skrivit 9 böcker. Men du kan bli hur framgångsrik, hur rik du vill. Det ger ingen glädje om du inte har familjen. Vi har tappat familjen. Man har tappat strukturen för att hålla ihop. Och familjen är superviktig. För samhället kan hjälpa en, men det ger en ingen kärlek. Familjen ger en både och. Och julen är ett utmärkt tillfälle för att samla familjen, prata och umgås. Det är ett ypperligt tillfälle. Samtidigt så ska man inte glömma de människor som inte har det lika bra som vi andra. Det finns väldigt mycket ensamma människor där ute. I Sverige dör var fjärde person som dör på sjukhus själv. Det finns så jävla många som inte har någon att fira julen med. Och jag tycker att vi i allt firande måste ägna en tanke åt de människorna som inte har någon att fira jul med. Det är vår plikt, för de är också människor. Men samtidigt gäller fan, vi är negativa så jävla ofta. Fan, vi måste njuta av livet. Julen är fantastisk. Vi får ju umgås, vi är fria. Det är fantastiskt roligt med julen. Presenter och framförallt fantastiskt mycket mat. Njut av livet. För jag menar, det är det livet handlar om. Jag menar, jag är 45 år, jag driver 9 företag, snart har jag 100 anställda. Jag måste få njuta av livet med min familj. Jag, Fan Roberto, som driver 9 företag, önskar er alla en god jul.
Ja, julen är ju rätt bizarr egentligen. Det är en högtid som borde innebära betydligt färre villainbrott. Men faktum är ju att villainbrotten ökar ju under julen faktiskt. Vilket är väldigt märkligt med tanke på att folk ofta är i sin bostad på julafton. Och är man inte hemma va, så är det ofta så att grannen är hemma eller garanterat någon som har bostad i närheten. Så det är en väldigt anmärkningsvärd inställning hos gärningsmännen, det måste jag säga. Men annars är julen rätt fri från stölder och andra typer av brott. De flesta ser ju ingen riktig anledning att göra inbrott på julafton. Då flyger samvetet ofta in. Det är ju positivt. Sen blir det en rätt stökig jul för mig personligen eftersom att det ska sändas som dokumentär om mig faktiskt. Det handlar ju om tiden när jag växte upp, det är alltså en tidsskildring. Men jag har inte sålt rättigheterna till boken alltså, utan det är en fristående berättelse utan min egentliga medverkan. Så det är väl inget jättespännande så, jag anser att man borde ägna julen åt att göra andra saker faktiskt än att titta på den där. Men nu får ha en trevlig jul i alla fall. Alltså grejen är den att jag har ingen jävla fucking aning om vad julen är för någonting. Jag vet att Jesus blev typ upphängd eller någonting. Och så återuppstod han, eller om det var på påsken kanske. Nej, jag vet inte, jag har ingen jävla aning ens. Jag vet bara att det är god mat och kalanka typ. Lucia kan vi dra ett streck över för jag har inte en fucking aning om vad det är. Men man är finklädd då, det vet jag. Men jag älskar julen, det är jävligt, jävligt trevligt ass. Jävligt schysst. Och jag älskar kalanka. Stjärngosse, ja just det, det är från Sunes jul va, när han sätter på kuken i bast. Ah förlåt, en stjärngosse har en stjärna i handen och strut på huvudet typ. Eller är det tvärtom? Alltså jag vet fan inte mycket om julen ass. Alltså Lucia, jag har ingen aning, jag vet typ att Lucia dog. Det brukar vara en blond tjej som är så här lång och smal och jävligt snygg och har ljus i håret typ. Och ibland svimmar hon, det har jag sett. När jag gick Lucia tog första gången, det var en jävligt snygg tjej som var Lucia. Så hon gick längst fram, så jag gick typ och kollade på henne hela tiden. Sen ramlade hon ihop och jag tror att hon dog, så jag började gråta så in i helvete. Men hon hade bara svimmat för hon hade så mycket ljus i håret typ. Jag vet inte mer ass. Men fan, god jul allihopa, följ mig på Instagram, jag heter Samir Badrans. Hej och välkomna, mitt namn är Carl Greger Hjortklo. Snart är det dags för julafton, det är en riktig skithögtid om jag får säga det själv. För den står för någonting som är något av det absolut värsta som existerar i dagens moderna samhälle, nämligen kapitalismen. Nej, jag skojar bara. Det pratas om att barn och så kallade yngre människor är särskilt utsatta under julafton eftersom att det är de exklusiva människorna som får de hårda julklapparna medan de som tillhör samhällets lägre skikt får mjuka klappar. Men är verkligen problemet så skitstort som man tror? Svaret är såklart nej. I alla fall inte för mig. Det är trevligt på julen, väldigt trevligt. Skickades lite paté och lite hummer blandat med ett stort glas champagne. Ja gott. Julen har ju fått lite mer sossestämpel de senaste åren om jag får säga det själv. Det har blivit lite halvlöjliga grejer man ska syssla med och sådär, det tycker jag inte jag riktigt om. Umgås med allt och alla som ett kollektivistiskt påfund. Lite smålöjligt kan man tycka om man är normalt funtad, vilket vederbörande är. Det viktiga är ju att man njuter av tillfället där man kan kasta sedlar runt omkring sig. Och det är någonting som alla borde syssla med kan jag tycka. Vart firar man då den här julen? Vad som helst egentligen som bjuder upp till bra firande enligt min mening. Frågan är alla som inte upplever den här typen av firande. Vad gör ni? Ni sitter i era radhus med hela era sossesläkt och käkar köttbullar. Det är självklart över min och mina kamraters värdighet. Och jag tycker att ett rimligt åtagande från våra statsmän kunde vara att till exempel sänka skatten. Jag vet inte varför eller vad det skulle kunna göra, men det låter som en bra idé. En radikal förändring helt enkelt. Stryp bidragen. Men Carl Greger, vad har egentligen bidragen med någonting att göra? Man kan ju vaska lite grann i juletid också, det är väldigt trevligt. Förra julen vaskade jag min bil, en Lamborghini, en röd sådan. Man kan ju inte åka ut i en röd bil. Så det blev den dyraste Maseratin på marknaden istället, men den var lite för liten så jag vaskade faktiskt den också. Nu önskar jag er allihopa en riktigt trevlig och fin borgerlig jul. Var det med champagne? Jaha, då var det dags för en ny jul, Morgan. Jo.
Jaha, vad ser du fram emot i orderbågen? Har du varit något snäll eller? Jag vet inte, kanske en ny tv eller någonting. Jag har haft den här i 23 år nu så den börjar bli lite konstig. Ja. Gillar du att få hårda eller mjuka paket på julafton då? Jag tycker nog om det mesta tror jag. Jaha. Och du då, Ola Conny? Ja, det beror ju på va, Morgan, vilken ålder man är i och så va. När man var yngre ville man ju ha massa hårda klappar med massor med grejer. Jo. Men nu vet jag inte riktigt, det är väl viktigare att man får någonting om vad man tycker om, tänker jag. Så spelar det ju mindre roll vad det är för någonting. Det är ju trots allt tanken som är det viktiga va? Eller hur, Morgan? Jo. Vad är det mer som är trevligt med julen, tycker du? Ja, det är ju gott att äta en del, eller ganska mycket. Och träffa släkt och vänner och så. Du då, Ola Conny? Ja, men det är nog ungefär samma sak, ser du. Vad trevligt. Ja, men då börjar vi bli nöjda, va? Ja. God jul allihopa. Nej, men alltså julen är ganska nice. Man chillar, man träffar kompisar, får med familjen hela tiden. Och det är jättehärligt, jag njuter av varje sekund. Julen är också viktig. De har verkligen inser hur mycket människor i ens närhet betyder för en som har ställt upp för en i vått och torrt genom alla år. Man möter alla de här människorna på en och samma gång och det är fantastiskt egentligen hur mycket de betyder för en. Nej, men alltså jag älskar att komma hem till Stockholm under julen. Det är så jävla vackert för att även om man kan tycka att vädret är bra så där utomlands och vädret i Sverige inte alltid är bra så är det ändå så att man längtar hem till Sverige ganska ofta för att det är där man har tryggheten, det är där man har sina vänner, det är där man har släkt och sådär. Och man längtar hem ibland och det är fantastiskt att komma hem till alla. Men samtidigt får man inte glömma de människor som inte har det livet vi har. För jag menar, när vi sitter i våra varma lägenheter, våra varma stugor och njuter, vi chillar med varandra, vi chillar med släkt, vi chillar med vänner, så är det ändå så att det är ganska många människor som fryser sig igenom julafton. Och det måste man också tänka på. Så det är liksom så, när vi sitter och skrattar ihop, vi har öppnat våra paket, vi sitter och chillar tillsammans, så ägna då en extra tanke åt de människor som inte har det livet vi har, för de behöver det. Nej, men alltså när man tänker efter så har det varit ett ganska nice år ändå. Jag menar, jag har vunnit U21 EM, jag har spelat i A-landslaget, jag har spelat i La Liga, gjort mål mot Barca liksom. Så vem är jag sitter här och klagar? Jag önskar er alla en god jul och ta hand om varandra. Nej, men liksom julen är ju tvärbra liksom. Man blir ju ödmjuk under julen. Alla är ju snälla och vänliga mot varandra liksom. Så är det tvärbra. Jag vet inte riktigt, det är som att fira födelsedagen liksom. Det är lite go Charlie, it's your birthday, I gonna feel it. It's julafton, I gonna feel it. Nej, men liksom det kan bli kul om man är ödmjuk liksom. Under julen brukar jag fokusera på att vara ganska ödmjuk liksom och visa hänsyn till andra människor liksom. Att man är tvärtrevlig och tycker om varandra liksom. Det hade ju varit bättre att fira julen i Mexiko liksom, för det är lite varmare än vad det är i Sverige. Det är sjukt kallt och man känner sig typ mosad liksom. Jag tror att jag kommer fira julafton med Hermansson, Oliver, Johnny och Adrian typ. Men de borde känna sig väldigt hotade liksom, för jag kan ju fira julen med några andra också ifall jag vill liksom. På julbordet måste det finnas mos liksom, för det är viktigt. Nej, men alltså, var riktigt ödmjuka mot varandra och ha en riktigt god jul liksom. God morgon, mitt namn är Marcus Oskarsson. Jag arbetar som politisk kommentator och jag ska härifrån ensam ta er igenom det politiska året 2015. Från den 1 januari ända fram tills nu. Och jag tycker att vi sätter igång direkt. Den 1 januari inför Litauen euron som valuta. Den 10 januari väljs Anna Kinberg Batra som partiledare för Moderaterna. Den 11 januari väljs Kolinda Grabar-Kitarovic till Kroatiens första kvinnliga president någonsin. Den 14 januari avgår Giorgio Napolitano som Italiens president. Den 25 januari avgörs det grekiska nyvalet och det vinns av vänsterpartiet Syriza. Den 29 januari meddelar Göran Hägglund att han kommer avgå som partiordförande för Kristdemokraterna. Den 31 januari tillträder Sergio Mattarella som Italiens president. Den 29 mars blir Islam Karimov omvald som Uzbekistans president. Den 31 mars tillträder Mohamed Buhari som Nigerias nya president. Den 19 april vinner Centerpartiet det finska riksdagsvalet med Juha Sipilä i spetsen. Den 25 april väljs Ebba Busch Thor som Kristdemokraternas nya partiordförande. Den 21 maj håller Irland folkomröstning om samkönat äktenskap och resultatet blir ja. Den 18 juni hålls parlamentsval i Danmark. Vinnaren blir Vänstre och deras partiledare Lars Løkke Rasmussen. Den 20 augusti avgår Greklands premiärminister Alexis Tsipras samtidigt som han utlöser ett nyval en månad senare som han senare vinner. Den 8 oktober röstar majoriteten i Kristdemokraternas riksting att man ska begära utträde ur den så kallade decemberöverenskommelsen. Och i och med KDs beslut om utträde så faller hela decemberöverenskommelsen.
Den 10 december läser Marcus Oscarsson upp politiska nyheter från året som har varit. Det var delar av det politiska året 2015 med mig, Marcus Oscarsson. Nu önskar jag att ni får en väldigt, väldigt trevlig jul. Sinsemellan hoppas jag på ett gäng väldigt heta debatter vid julborden. Och ha nu en väldigt, väldigt trevlig jul. Hallå! Nu är det snart jul och så. Nu ska vi vara tillsammans och umgås och ha det mysigt och så. Ja. Eller hur, Bobben? Det står i Bibeln. Det är religion och sånt. Att man ska visa respekt för Gud. Eller om det var Jesus. Jag vet inte. Det är skönt med jul, tycker jag. Fast Tobias tycker att det är roligare att leka med Satan och sånt. Ja. Han döptes ju väldigt sent. Åke vill ju inte att barn skulle döpas överhuvudtaget. När det är jul brukar jag ta fram Bubbens gamla babystrumpor och så. Brukar bli så. Jag gillar inte vintern. Egentligen vill man ju bara gå och kräkas när det är vinter. Och snart är det nyår och så. Mitt nyårslöfte är att leva varje dag som om det vore den sista. Jag vill ha julklappar. Men jag vet inte om jag kommer få några. Jag vet inte om jag ska köpa en ny motorcykel till Bubben. Han kanske blir glad och så. Bubben, han har alltid tyckt om hårda klappar och så. För då kan han slå sig själv med dem. Ja, han har haft så roligt genom åren på julafton. Vi ska ha det så mysigt här hemma. Och bara vara och så. Och ni får också ha det bra. God jul och så. Ja. Nej, men... Känns bra, mycket bra. Jag menar, vi har tagit oss till EM nu med Sverige i Frankrike, så det blir inte bättre än så. EM kommer att bli kul liksom, jag menar, kvalet gick ju sådär, men playoffet var bra, mycket bra. Jag sa till Erik hur vi skulle spela och kolla hur det gick, jag menar, vi vann, jag gjorde 3 mål. Nej, men vi har redan vunnit ligan i Frankrike och tagit oss till EM, så jag kan ta det lugnt nu och fira julen med familjen hemma och ha det bra. Nej, jag tror vi kan utmana de stora lagen i EM. Vi har bra lag, vi har mig. Det räcker långt. Danmark skulle skicka mig i pension, jag menar, jag skickar hela deras land i pension. EM-final i Paris. Vi kommer vara där med Sverige. Det känns bra. Mycket bra. God jul. Ja. 2015, vilket år det har varit ändå. Alltså. Ja. Alltså under 2015 har jag alltså mäktat med att vinna både Svenska Melodifestivalen och sedermera Europeiska Eurovision. Alltså jag känner ju mig verkligen som en riktig hjälte, det måste jag ju säga. Ja. Ja, det är helt otroligt alltså. Ja. Och där finns det verkligen någonting för Erik Saucedo och Danny Saado att bita i. Eller är det tvärtom är det, just det. Ja. Ursäkta, inte lätt att hålla koll på alla. Nej, men jag tror faktiskt helt allvarligt talat att det är väldigt skönt för det svenska folket att få det bekräftat vem som är den enda riktiga popstjärnan i det här landet. Och ja, det är ju jag. Alltså jag vet inte, det känns lite taskigt mot alla andra i det här landet som verkligen har väldigt stora drömmar och sådär att ställa upp i Melodifestivalen i år igen, för att jag vet ju att jag kommer vinna oavsett vad jag presterar. Så att jag tror att jag kommer vara hemma nästa år och låta någon annan vinna faktiskt. Ja, så jag tror till och med att jag kanske ska fira årets jul med att besluta mig för att inte ställa upp i Melodifestivalen nästa år. Men ni får ha en väldigt, väldigt god jul allihopa i alla fall. Skål på er! Bamse och hans vänner är på väg till gamla farmor där det ska bli ett rejält party. Det är nämligen julfirande hos farmor. Alla får komma, utom de som inte är snälla. Det har Bamse bestämt. Förkröket har avslutats hos Skalman. Diverse drinklekar har genomförts och alla är i fin form. Lille Skott mår prima efter en tupplur hos Skalman. Han mådde inte så bra under en period. Det är juldagen och Bamse och hans vänner ska ut på krogen för att stöta på gamla kamrater. Alla ser fram emot den klassiska juldagsfrasen. Vad gör du nu för tiden? Men hos Bamse är det inte mycket som har hänt. Alla bor kvar, allt är som förut. Lille Skutt börjar bli snurrig i huvudet.
Åh nej, inte nu igen, tänker Bamse. Och syftar på Lille Skutt snabba intag av högprocentiga drycker. Lille Skutt börjar bli hotfull. Skalman tar det säkra före det osäkra och låter mat- och sovklockan ringa i samband med att situationen blir obekväm. Bamse blir orolig när Lille Skutt börjar hota övriga sällskapet på lite mer allvar. Nu lägger du av, Lille Skutt. Du har gått över gränsen, säger Bamse. Håll käften, björnjävel, svarar Lille Skutt. Då svartnar det för Bamse. Han tappar det fullständigt. Han sveper tre burkar dunderhonung, som dessutom är spetsad med lite andra saker. Bamse greppar tag i Lille Skutt som blir jätterädd. Bamse tänker avsluta Lille Skutts kväll, och det gör han. Men innan han gör det så säger han följande. Nu du, nu kan du räkna med att få någonting riktigt vasst uppkört i valfri anatomisk öppning, kaninjävel. På det sättet önskade Bamse sina vänner och alla andra en mycket god jul. Det är ju skitkul med julen liksom, för att jag menar, då ringer ju svenska tidningarna till mig, så då får jag lite mer uppmärksamhet i Sverige också. För då får de någonting, jag vet inte vad det heter på svenska, jag tror det heter så här, nyhetstorka tror jag det på svenska. Och då ringer de till mig och frågar vad jag gör liksom nu för tiden och sådär. Så det är jävligt trevligt faktiskt. Då, jag har ju flyttat till USA då för ganska många år sedan och bor i LA liksom, i Venice Beach. Så, där, så att, ja, det är jävligt ballt. Snacka lite i radio, var med i lite tv-intervjuer och sådär. Så att jag kan känna ibland att man får lite för lite uppmärksamhet i Sverige i förhållande till vad man egentligen har presterat då. Så att... Det är jävligt trevligt att få lite uppmärksamhet hemma faktiskt också. Ja, precis. Det är ju träning som är mitt huvudämne om man säger då. Eller speciality som man säger på engelska. Och under julen går det åt att käka ganska mycket. Och då måste man ju träna liksom för att bibehålla hälsan. Och man käkar ganska dåligt också. Så, att, så det är jävligt viktigt att man fortsätter träna och liksom bibehåller en god hälsa. Även när man käkar lite onyttigt och dricker lite illa och sådär. Så att 3-4 pass om dagen sådär skulle vara rätt så lagom faktiskt. Ja, precis. Det kör jag då. Även liksom under Kalanka kan man sticka iväg liksom. Så här, vid 3-tiden är det rätt så lagom tid att träna liksom. För då är det ingen annan som tränar. Så att 3-tiden på julafton skulle jag rekommendera faktiskt. Det är inga konstigheter. Sen måste man ju försöka njuta av livet liksom. Men det är svårt att göra det. Alltså när man är så pass vältränad. Man blir lätt lite kroppsfixerad då. Men julen blir ofta jävligt ball när jag är inblandad alltså, så att, det ska bli kul i år också tror jag. Det känns riktigt bra att fira julen på Venice Beach måste jag säga i USA alltså, så att, vi säger väl Merry Christmas då. Julen är ju spännande på många sätt. Och det finns ju väldigt mycket likheter mellan julen och fotboll som är väldigt intressanta och kika närmare på. Djuren handlar ju om en tro. Och vi i svenska landslaget, vi sysslar ju också med en tro. Vart nästan lite filosofiskt här. När det gäller att styra upp ett julfirande då är det ju otroligt viktigt att man har en stark ledare som styr upp skutan, om man säger så. Som Zlatan, som är en riktig ledare. Och även jag själv, som också är en riktig ledare. Och det är ju ett tecken på shining som man måste ha. Och det här vart ju liksom som årets höjdpunkt. Att vi verkligen tog oss det igen. Hela den prestationen innebär ju att vi har någonting kul att se fram emot i sommar. Att vi ska spela EM. Så länge alla spelare har en shining som Zlatan. Då är min tro att vi kan vinna EM. Vi måste tro. Och tillsammans är vi starka. Tillsammans är vi jävligt starka. Som ledare så är det ju en fantastisk ära att få träna det svenska landslaget. Och den underbara känslan, den vill jag förmedla till det svenska folket. Och det är otroligt viktigt att vi, Sverige, gör ett otroligt bra VM. Nej, EM. EM menar jag, EM. Vi från det svenska landslaget vill verkligen förmedla en sak. Och det är att tillsammans är vi starka. Tillsammans är vi jävligt starka. Och nu önskar vi alla från svenska landslaget en riktigt god jul.
Bra Erik, mycket bra. Var det bra? Ja, tack. Ja, så här i juletider så är det ju otroligt viktigt att man uppmärksammar viktiga frågor också. Det räcker inte bara med att uppmärksamma de mer lättsamma och rofyllda frågorna, till exempel vem som ska dela ut julklappar och så vidare. Julen måste också innehålla en stor dos av allvarliga ämnen, men det är ingenting som jag kommer att prata om under julen, och jag kommer definitivt inte att arbeta särskilt mycket utan istället njuta utav julafton. Jag vill att både pojkar och flickor ska ha precis samma rätt till samma typer av julklappar. Ifall pojken i familjen vill ha ett bordshockeyspel, då ska flickan också få det. Och det är väl ointressant vad det kostar. Det handlar om jämställdhet redan i unga år. Annars är julen intressant. Jag har ju varit med om väldigt många jular själv. Och när man har ett så krävande yrke som jag har, så kan det vara väldigt skönt att slappna av lite grann under en längre period. Och då är julen ett väldigt, väldigt bra tillfälle. Kan vara sunt att slappna av någon gång ibland faktiskt. Jag vill önska allihopa, både kvinnor och män, en riktigt god jul. Hej, Eders Majestät Konungen här. Nu blir det jul igen, och nu blir det jul igen. Och julen var hem till... ja, vad var det nu? Till påska, Carl Gustav. Hej, Eders Majestät Konungen den 61 augusti här. 16 Carl Gustav. Ja, 18 december är det datumet idag, och det är skojigt och trevligt och sådär. Det är ju faktiskt samma datum som Magnus Ladulås avled en gång i tiden. Kung av Sverige var han. Han avled år... 1290. Just det, 1290, precis. Det är ju skojigt och trevligt och sådär. Men det innebär ju också att året är snart slut. Det är ju 18 december, så att, det är inte så mycket kvar. Vad kul vi har haft. Jag tycker det har varit en fantastisk år. Många fina nya kamrater man har träffat. Ja, och nya bekantskaper inte minst i familjen. Carl Philip till exempel har ju gått och gift sig med en slitsmodell. Det är ju skojigt och trevligt. Så. Carl Gustav. Jag tycker det är väldigt positivt att Carl Philips fru kan förklara för ungdomar idag att det finns en karriär för alla. Även för de som är med i Paradise Hotel. Ja, och sen så har vi fått vårt... ett barnbarn till, prins Niklas. Nikolas Carl Gustav. Ja, precis, Nikolas. Och det är ju trevligt när ens barn får barn. Då blir ju barnbarn då, så att säga. Ja, och nu har ju alla tre barnen gift sig. Både Victoria, Madeleine och Carl Philip. Och alla tre ingifta till våra barn är ju jättetrevliga allihopa. Ja, det är väl egentligen bara Chris som inte tycker om riktigt. Men nu är det ju snart jul. Och... då ska ju alla ta hand om varandra. Eller hur, Carl Gustav? Ja, absolut. Det ska bli jätteskojigt och trevligt, absolut. Från oss alla till er alla en riktigt god monarkisk jul. Från oss alla till er alla en riktigt god monarkisk jul. Ja, men det här var väl skojigt och trevligt och så. Julen är bra på många sätt. Men det är en högtid som också innebär problem. Problem man ofta inte ser. Det är ett jävla ståhej med saker som måste göras. Och det kräver en plan. Kalanka börjar 3. Då är det samling framför tvn 3. TVn ska vara påslagen, man ska veta sin plats och vara redo att kolla. Julklappar, de måste vara klara i tid. Planera. Vilken dag ska de handlas? Hur ska inslagningen se ut? Vem ska ha det? Det måste vara klart. Titta på hur det ser ut. Kan inte gå iväg på julafton och handla julklappar. Planen måste vara glasklar. Och granen, den måste in i tid. Den måste vänja sig vid att stå inomhus innan den ruttnar. Det är en vanesak. Den ska kläs ordentligt med omsorg. Kan inte bara kasta prylar på grenarna. Då får den ju kortslutning där uppe i stjärnhuvudet. Då är man ju galen på riktigt. Det är livsfarligt. När det gäller käket så måste man ha en plan. För att inte tala om presentöppningen. Där krävs det en plan på riktigt. En person i taget ska öppna sitt paket. Blir det inte så, ja då har vi ett problem. Så där får man inte göra. Jag fattar inte. Och det problemet måste vi lösa innan vi kan gå vidare. Men självklart ska man hjälpa till. Och i alla fall är det viktigt att man önskar alla en god jul. Men vad är det här? Hej,
Mitt namn är Arne Weise. Snart är det ju jul och jag kommer inte vara julvärd i år heller. Tyvärr är ju inte julen densamma längre efter 2002 när jag frivilligt hoppade av som julvärd. Jag hade för avsikt att sluta som julvärd flera år tidigare. Men det var enbart för att folk skulle tjata på mig att jag skulle komma tillbaka. Och självfallet var det ju många som berättade för mig hur mycket de ville ha kvar mig som julvärd eller presentatör av Kalles jul på julafton. Det finns fortfarande folk som hör av sig till mig och tycker att jag ska vara julvärd, vill jag inbilla mig i alla fall. Men jag har ju hunnit bli 35 år gammal, förlåt 85, och hade jag fortsatt så hade jag varit julvärd för 43 gången i år. Men jag tittar numera på Stadstelevisionen klockan 3 varje julafton. Det är en tradition. Ett tillfälle för oss att umgås och njuta av att vi har varandra. Och framförallt alla möjliga sorters paket och tända lite ljus. Som jag brukade göra i min ensamhet under tiden jag var julvärd. Jag hoppas att ni tar tillfället i akt och rattar in Stadstelevisionen klockan 3 varje julafton framöver. Och kollar på min kollega och gode vän Benjamin Syrsa. För att verkligen få det klart för er att nu är det jul. Från julvärldsfåtöljen som jag inte längre sitter vid, så önskar jag Arne Weise er alla en mycket god jul. Oh my god, julen för mig är verkligen väldigt, väldigt superhärlig. Alltså verkligen amazing. Verkligen helt amazing. För jag spenderar liksom aldrig med jul hemma i Sverige. No, no, aldrig i livet, skulle aldrig falla mig i. Man måste ju vara utomlands när man firar julen liksom. Gå runt där på beachen på julafton och bara kolla på massa stora muscle guys. My god, vilken feeling man får då. Helt fabulous, men helt allvarligt så är julen faktiskt helt amazing i USA. Alltså oh my god, helt fabulous. Men Sverige kan också vara amazing, fast på ett lite annat sätt. Men alltså hela USA är lite mer fabulous än vad Sverige på julafton. Men jag ger ändå Sverige 8 av 10 på julafton. För det är ändå väldigt familjärt och mysigt. USA, men oh my god, solklart hia liksom, herregud. Det är så här varmt och härligt hela dagen, sen så får man alltid också avsluta med lite gangbang på kvällen också, det är väldigt härligt. Det där borde jag verkligen inte ha sagt, men so what, julen är liksom fabulous, wow liksom, och alla är skitsnygga. Jag vill verkligen önska er alla en supertrevlig och härlig julafton och ta hand om varandra. En jul utan julmat, det är ingen jul. Men en jul utan julö, det är definitivt ingen jul. Och jag kommer idag provsmaka 3 stycken av årets julöl som är ett axplock utav årets julölsortiment som innefattar 765 olika julöl. Det här beskriver en utveckling som börjar med alkoholfri julöl som sträcker sig ända fram till 6% i IPA och även delvis 11% i julöl, det är så starkt det kan vara. Det här är en fråga om alkoholfritt, det här är Eriksbergs julbordslager. Och det här är alltså 0,5% alkohol och... Det är smakbäraren, men det är ändå frågan om en rostad malt, så det är lite maltigt, den saken är klar. Den är torr och fin, från 1960, den får 3 solar. Nästa här då är vi alltså inne på en lager, alltså ett julöl som passar till exempel till gravlax, den typen av enkel, lätt mat. Och den kommer från Dugges i Göteborg och den heter jullager och har lite mer stadigt innehåll och karaktär. Den är lätt maltig. Får 4 solar. Ale kommer vi sen in på. Det är lite överjäst och större arom. Större smak, mer rostad malt. Sleepy Bulldog, för den är från Gotlands bryggeri. Den skulle ju ha lite mer alkohol för att klara resan mellan England och Indien. Så därför är den uppe i 6%. Den har en väldigt kraftfull maltighet. Lite mörkt bröd, lite den typen. 4 solar, definitivt. Där har ni 3 fina julöl att köpa under julen. Det finns såklart väldigt många fler att avnjuta, så se till att utnyttja den fantastiska julölen som serveras i vårt land.
och gör det så gott ni kan. Hej, Gustav här. Idag är det den 23 december 2015 och jag är väldigt glad idag därför att imorgon är det julafton och därför ska jag sjunga lite för er. Nej, det ska jag nog inte göra, jag tror inte att ni vill det. Men jag är väldigt glad i vilket fall som helst därför att dels så är det julafton imorgon men framförallt så har jag lyckats slutföra ett ganska så omfattande projekt som jag har jobbat med under en tid, nämligen min alldeles egna julkalender. Och jag vill egentligen bara tacka er alla som har tittat på mig under den här decembermånaden och innan dess också för den delen. Och jag hoppas att ni har tyckt det varit skojigt att titta på mig. Det har lagts ner många timmar på det här, den här julkalendern eftersom att jag, som med allting annat som hamnar på min kanal, så har jag gjort allting själv. Allting från idén till att överhuvudtaget göra en julkalender, till vilka personer som skulle vara med, till manuskrivning, till kamerarbete, till redigering, till publicering och allt vad det innebär. Så det har varit en omfattande period för mig, men nu är det slut och därför hoppas jag att ni uppskattar det jag har gjort. Jag är hur som helst väldigt tacksam över att ni har kollat på mig under december månad. Och jag är ju faktiskt inte helt klar med den här julkalendern eftersom att det är julafton först imorgon. Och sen har jag lyckats göra en liten video som ska publiceras på nyårsafton också och båda de här videoklippen kommer att vara med internationellt stuk, så ni får jättegärna gå in och kika både imorgon och på nyårsafton vad det bjuds på för någonting då. Imorgon är det julafton, jag riktar återigen ett väldigt stort tack till er som har kollat på mig. Se nu till att ta hand om varandra, sköt om er och var snälla mot varandra, så önskar jag er allihopa en riktigt god jul. S Božom narodzeniem, sretan Božić, vesela koleda, Shengdang huaide, vesele vanoce, glädjelig jul. Vrolok kerstfest. Merry Christmas. Haid jole. Glädjelig jul. Maligayang pasko. Hyva jolua. Joyeux Noël. Frohe Weihnachten. Kala Christujena. Boldu karatsjönt. Glädjelig jul. Nolig chona. Buon Natale. Merry Christmas. Gelgoon Christmas e buoneseo. Prietsigu siema svetkus. Linksmo sventu kaledu. Meri kirihimete. God jul. Vesalis svent Božego narodzenia. Felies natal. Kračun fericit. Z rozdestvom Hristovom. Borid jovlajt. Hristos se rodi. Vesele Vianoce. Vesel Božić. Nakutakia Christmas njema. God jul. Feliz Navidad. Soksan one Christmas. Nadoli hlauen.